Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop. Nu har det ju slagits fast att man inte ska få åka på de här studentflaken längre. Och jag tycker det är fantastiskt. Jättebra initiativ. Och jag tycker att det är lite tråkigt. Jag tycker synd om de små liven. Men de kan ju fira utanför stan. Det är inte som att de inte får fira. Fast jag tycker att det är trevligt när man sitter på ett fik och så kommer ett sånt där studentflak förbi och det spelas fin, fin musik som man kan hänga med i och så slänger de öl och chips på alla alltså, som går förbi. De förbjuder ju inte studentflaken. Det enda de gör är att de begränsar följande. Alltså det är vissa gator de förbjuder exakt, dem på. I Stockholms innerstad. Ja. Jag kan ändå tycka att det är lite tråkigt. Men du... För mig har de aldrig stört, även om jag förstår att det stoppar upp trafik och SL-bussar och lite sådana där grejer. Men hur viktigt kan det vara? Men vänta, förra året, jag och min kollega var på väg till ett viktigt möte. Först och främst så kom vi en halvtimme för sent. Mm. Och när vi väl kommer fram så stinker vi ju öl. För att de har hällt öl över oss när de åkt förbi. Varför hällde de öl på just er då? De hällde öl på alla. De hällde öl på en liksom, tant som gick med käpp. Okay. Och förstå hur många privata ägodelar de förstör. Kläder, väskor och den här stackars lilla tanten då. Ja. Det, jag tycker bara att det är respektlöst. Och de bara hällde öl rakt över henne? Ja. Men då måste jag spruta det, för om du bara häller, då har du bara gått sidan. Men de, en gammal tant. Gamla tant, ska hon bara gå åt sidan? Nej, jag tänkte på dig nu, jag tänkte på dig. Nej, Kungsgatan händer här på. Skulle jag ha gått åt sidan på Kungsgatan, lunchrusningen? Ja, vart då skulle jag ha flytt, tycker du? Du kunde ha gått in på McDonald's. Men om jag hade varit bredvid McDonald's så kunde jag absolut ha gått in på McDonald's, ja. Om det inte vore för att jag var på väg till ett möte, som men sagt. Men hatade du verkligen de där flaken? Jag hatar inte flaken, jag tycker det är helt okej. Och jag har inget emot att de åker runt där och för liv. Det är inte det, jag tycker bara att det här med ölen, att de häller öl på alla, det är väldigt, väldigt respektlöst. Ja, det tycker faktiskt jag också. Det ska de faktiskt inte hålla på med. Men det är ju inte därför vi är här. Nej, men det är ju inte därför det har blivit inställt. Nej. Nej, utan det är ju på grund av det är ju för att de korkar igen trafiken, ja, såklart precis. Men har ni några roliga studentflaksminnen, undrar jag? För det är lite det vi ska prata om den här morgonen. Jag har inga minnen själv, men jag har en tjejkompis som hon bröt foten på sitt flak. För det var en tjej som hoppade på henne med högklackat. Ja, men sluta. Ja, men inte det som är det roliga. Nähe. Nej, såklart, det är inte roligt. Det är inte kul alls att bryta foten. Men hon vill ju självklart gå på studentfesten på kvällen. Mm-hmm. Hon har ju brutit foten och så tänkte hon, hur ska jag lösa detta? Hon blev asfull. Hon söp sig så packad så att hon inte kände någonting, som kunde dansa hela kvällen utan problem. Jag vill bara säga först, jag åkte aldrig studentflak när jag tog studenten. Jag tror faktiskt inte jag gjorde det heller. Nej. Jag tror att kanske jag satt i en skopa, en grävskopa. Alltså i själva skopan. Du minns inte riktigt. Jo, men jag tror att vi var fyra stycken som fick åka med någons polares grävskopa i Sollefteå. Jag gick ju där uppe på skidgymnasiet. Det låter ju fantastiskt. Det är jätteroligt. Martin åkte inte studentflak på Stureplan. Han åkte skopa i Sollefteå. Det är underbart. Ännu roligare. Grejen var, när vi tog studenten, då var påven i Stockholm. Och han skulle hålla ett jävla... Men, jo, men... Nu ljuger du. Nej, det här är sant. Påven var i Stockholm. Ni kan googla. 1611. Varför googlar du? Jakob Ökvist / påven. Nej, det går inte att googla. Ja, men han var ju, så att han skulle hålla någon jäkla tal i Globen. Mm-hmm. Varför gör så här? Och då skulle han åka någon korsé. Så de stängde av hela... Jag tog ju studenten på Södermalm. Mm-hmm. De stängde av alla gator. Så det fick inte vara någon trafik. Så det var ju en katastrof för den här skolan. Det var inte så mycket studentflak på det. Det var mer att man hyrde någon cab eller någon så här motorcykel med sidovagn och så fick man åka. Inte skopa som Martin, men... Så att jag fick åka pendeltåg hem. Tack för det, påven. Det här är Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop.